Nu ska vi titta på toppmodellerna av Roland-pianon, Roland LX700-serien. LX700-serien består av tre modeller. Vi har LX705, LX706 och så har vi flaggskeppet LX708. Vi kan se att modellerna har en modern design, elegant design. Och vi kan också tydligt se att här har man verkligen inspirerats av den klassiska vackra pianomöbeln. Det är också något som Roland har vunnit priser för. Man har varit med i bland de största designtävlingarna i världen och vunnit priser för den här designen. Gemensamt för LX-modellerna är att alla tre modellerna bygger på den absolut senaste modelingtekniken som kallas för Pure Acoustic Modeling Technology. Och det innebär att när du spelar på ett LX-piano så hämtar inte pianot en redan inspelad klang från ett akustiskt piano eller flygel som är vanligt annars på digitalt piano. Utan här skapas klangen i realtid. Det finns en avancerad processor som förstår hur ett akustiskt instrument fungerar och kan återskapa både klangen men också de akustiska effekter som blir när du spelar. Sen har också den här tekniken möjlighet att även återskapa omgivningen där pianot befinner sig. Och under funktionen My Stage i instrumentet, där har du möjlighet att få uppleva LX-pianot i 12 olika omgivningar. Allt ifrån en liten klubblokal till en konserthall eller till och med en katedral. Och det är inte så att tekniken bara adderar extra reverb ju större lokal man har, utan här finns tekniken för att kunna förstå hur klangen påverkas och upplevs i, och förändras i de här olika omgivningarna. En annan sak som är gemensamt för LX-modellerna är att man projicerar ljudet på samma sätt som i ett akustiskt instrument. I ett akustiskt piano så har vi bassträngarna här. Vi har mekaniken bakom klaviaturen och vi har diskantsträngarna här. Och det efterliknar man genom tekniken acoustic projection. Man projicerar ljudet i högtalarsystemet så som det uppkommer i ett akustiskt instrument. Sen kommer ju naturligtvis upplevelsen av det här att skilja sig mellan modellerna, eftersom ju fler högtalare, ju mer avancerat högtalarsystem vi har, ju bättre blir ljudupplevelsen utav acoustic projection. Spelar du däremot med hörlurar så har du samma ljudupplevelse i alla tre modeller. Där använder man headphone acoustic projection. Du kan också väldigt enkelt via Bluetooth ansluta ditt Roland-piano till olika appar. Vi har undervisningsappar, det finns digitala notappar. Du kan även använda ditt LX-piano såsom en ljudanläggning, streama musik från ditt musikbibliotek. Och nu ska vi titta lite närmare på vad som skiljer de här tre modellerna åt. Vi börjar med modellen LX705, så har den fyra högtalare. Vi har två högtalare under klaviaturen för basresonans. Vi har två högtalare på toppen för strängresonans. Klaviaturen är en Roland PHA50-klaviatur, vilket är en trätangent, men som har en syntetisk kärna. Och fördelen med detta är att man får en väldigt stabil tangent. Den blir inte så känslig för påverkan av olika luftfuktigheter. Varje tangent är individuellt vägd och ytkänslan efterliknar elfenben och ebenholts. Det är väldigt behagligt att spela på. Om vi sedan går vidare till nästa modell, modellen bakom mig, LX706. Här händer det saker i högtalarsystemet. Här har vi inte bara fyra högtalare som i LX705, utan här har vi sex stycken högtalare. Två under klaviaturen för basresonans, två bakom klaviaturen för kabinett- och mekanikresonans och två högtalare på toppen för strängresonans. Här har vi också en annan klaviatur, en ny klaviatur som kallas för Hybrid Grand. Och som namnet antyder så är den mera flygelik än PHA50. Tangenterna är längre, vilket innebär att vågpunkten på tangenten kommer längre bort ifrån anslagsområdet
Och på så sätt så får du en bättre balans och du får bättre kontroll i ditt anslag. Även hammaren i den här mekaniken är modifierad för att ge en snabbare repetition. Och det är ju faktiskt så att när det gäller en flygelmekanik jämfört med en vanlig pianomekanik så föredrar ju pianister att spela på flygel, inte bara för att det är en större klang men också för att det är en snabbare, mer snabbrepeterande mekanik. Och det har man efterliknat i den här hybrid glam-klaviaturen. Pedalfunktionen är densamma som i LX705 Progressive Damper Action. LX706 finns i tre utföranden. Polished Ebony, Charcoal Black och i Dark Rosewood. Sist men inte minst så kommer vi till Top of the Line, flaggskeppet LX708. Först och främst så får man säga att det är en fantastisk pianomöbel. Den är hela 118 cm hög. Vilket måste ju göra den till en av de absolut största digitalpianon på marknaden. Tittar man på sidan på möbeln så märker man också att det finns ingen skarv någonstans. Den är gjord i ett enda stycke medan de andra är tvådelade. Möbeln har också en riktig pianoklaff som är softfall-mekanik. Väldigt elegant. Och här har vi ett fantastiskt högtalarsystem. Vi har inte mindre än 8 högtalare. Två bashögtalare under klaviaturen. Vi har 2 bakom mekaniken för mekanik- och klavinettresonans. Vi har 2 på toppen, strängresonans. Och vi har dessutom, om man öppnar locket, 2 ytterligare högtalare som är riktade uppåt för extra strängresonans. Och här kan man ju säga att här utnyttjar vi ju acoustic projection-tekniken till max. En fantastisk ljudupplevelse att spela på, verkligen. Klaviaturen är densamma som i LX706, den nya hybrid grand-klaviaturen. Längre tangenter, bättre kontroll på anslaget, snabbare repetition. Men det finns också ytterligare en funktion. Och det är ju så att när man spelar på ett akustiskt instrument och framförallt om man spelar med lite kraftigare anslag så är det väldigt mycket som vibrerar i ett akustiskt instrument. Vi har stora kraftiga bassträngar som vibrerar mot resonansbotten och ibland hela möbeln vibrerar. Här finns en teknik som heter haptic key vibration. Vilket innebär att spelar du kraftigare, med kraftigare anslag på LX708 så känner du till och med pianos vibrationer i tangenten. Fascinerande. Pedalfunktionen är också annorlunda. Här hade vi Progressive Damper Action. Här har vi Responsive Damper Action som är ytterligare en förfining av tekniken. Att den känner av interaktionen mellan dämma filt och sträng och du kan ännu bättre kontrollera dämpningen i instrumentet. LX708 finns i 3 olika utföranden. Polished Ebony, Ebony Polished White och i Charcoal Black.